Den här säsongen av farmare har ju varit väldigt slaktbenägna. Ja, allihopa. Det här är tredje grisslakten nu den här säsongen. Ändå håller de på ganska mycket med dem. Jag tror att Lina till och med har lärt någon gris att sitta. Och de åker på mycket med grisarna, men de har inga som helst skrupler när det är dags att de behöver mat. Då ska de tydligen bara dö. Lugn och fin. Skål för grisen, hörni. Det var jättebra. Så jävla näsigt. Ja, det blir bra. Jag tycker det är viktigt med kött. Ja, ja. Det är gott med kött i alla fall. Men jag har upptäckt att jag kan faktiskt leva på potatis och gröt. Men det är inte lika roligt. Och jag är en människa som vill ha roligt. Vad menar du? Känner ingenting. Köttet är slut, så det var ganska behövligt med en slakt. Jag tänker också att jag ger djuret ett tjänst. Så att den hinner försiktigt. Slaktar vi grisen nu, då får den dö hemma liksom. Istället för att den ska åka iväg till något vidrigt slakteri någonstans. Ta rätt på allt som ni ska ta rätt på. Stycka, salta så fort som möjligt. Mm. Hejdå! Samtidigt som vi behöver mat. Jag är köttoman, jag måste ha kött. Hej med er!